Ja, då har vi kommit till Nordstan och dags för lite dansmusik, gamla bonusgänget. Som håller på och gör sig färdiga. Innan de börjar spela så tänkte jag bara tala om att där nere så säljer vi vatten, snygga t-shirtar och vi säljer väskor. Fri entré till toaletterna fram till klockan 19 och toaletterna har vi bakom scenen mot Claes Olsson till, så är det lätt att hitta. Vi har en garderob här bakom också som vi gärna ser att ni lämnar in era väskor. Vi tar ingen ansvar utan den är bemannad, så lämna gärna in sakerna där. Ja, jag tror det var allt. Välkomna, bonus. Hans, vad gör du? Han fixar lite här. Jag sätter tillbaka micken. Ha en fantastiskt trevlig danskväll. Strax så är vi klara till att köra igång denna danskväll. Vi tackar Katrin som är värd här i Nordstan idag. Hon står upp och pratar och hälsar välkommen. Men lite stund bara. Oj, nu blev vi inropade också. Anders, kör du så, ja, precis. Tack för den. Så. Tack så mycket för applåden, men det var du som startade om man sa det. Det var faktiskt de två. Är det de som startade? Ja. Vad kul, jättekul. Vi är lite ovana, vi står inne i Nordstan, men vi är jättetacksamma att det blev någonting där kulturkalaset. Förra året var det ju ingenting med dansband. Så att de har tänkt på oss lite grann i år här. Jättekul. Nu ska vi ha fantastiska två timmar. Och vi är så spelsugna så vi tänker hoppa över paus helt och hållet. En om ni säger att det börjar bli lite trötta och sen så kan ni komma fram med och hjälpa oss på något sätt. Men, ja. Det ska lösa sig. Det ska nog orka i två timmar. Det gjorde man alltid förr nämligen på dansbanan. Så spelade man från klockan 9 till klockan 11. Så hade man paus en halvtimme så körde man till klockan 1. Så var det. Ni som var med förr. Ni vet att det var så. Idag blir det bara den första delen då, två timmar. Och vi börjar idag. Bara för att det är så himla skoj att vara så ska vi börja med en snabb låt idag. Orkar ni med det eller? Ja, då kör vi!